Bam. Sitter här, Elias. Ja. Efter nyår. Efter nyår, klockan är... Klockan är så mycket som 00:35. Och nu är det 2020, vilket innebär att detta är första året som jag kommer att bli teoretiskt en vuxen person. Bro, jag fyller 18. Grattis. Sjukt alltså. Men jag känner mig fortfarande som 14. Ja. Men det är inte därför vi sitter här. Nej, i dagens video så blir det en liten tutorial video, eller man ska säga. Det har blivit ganska stor på TikTok. Det har i alla fall en video med typ 150 000 visningar. 280 000 visningar. Ja, 280. Det är helt sjukt. Jag har cirkus 1 miljon visningar på alla mina klipp. Jag har typ lagt 30 klipp och sånt. Ja. Och det är helt sjukt. Men vi gjorde en deal där han sa om han fick 150 likes på en video, så skulle jag börja med TikTok. Jag lägger in en liten snutt från det som kommer nu. Hej mannen, du är min YouTube nu. Jag har fått många kommentarer om att du borde skaffa TikTok. Om den här videon får 150 likes, kommer du skaffa TikTok då? Ja, vi kör på det. Men då, som ni såg, så fick den 150 likes och till och med massa mer, men... Typ 400 likes. Yes. Cause I'm the king, bro. Men i alla fall, i dagens video så kan jag lära mig lite TikTok, hur jag kan börja. Så vi ska se hur mycket liksom followers jag kan få. Ja. Genom att bli en... Ska vi köra en deal? Ja. Oj då, oj då. Ner med glasögon. Den som har flest följare om dig och mig innan juni börjar, alltså maj ut till sommaren 2020. Den som har minst följare ska ge den andra 500 spänn. Alltså jag vet inte, jag kan återkomma i det här i en senare video. Men jag vill i alla fall se hur det fungerar. För jag är beginner. Alltså beginner, fast beginner. Fast det också för månader som har. Jo, men nu tar okay. Det. Okej, ska jag börja min tutorial nu då? Ja, men jag vill skärmscreena nu. Så ska ni få se att jag är verkligen beginner. Så vi går in här, oj. Så kan vi sänka här lite, så är det någon gammal gubbe. Ja, men as you guys can see, jag är beginner. Och jag vet inte ens hur man skapar någonting. Du är exakt det stadiet som jag var för 3 månader sedan. Ja. Egentligen som jag var för 2 veckor sedan. För jag gjorde, ska jag börja så då, att jag började med TikTok på, egentligen bara för en annan sak. Och det var att jag såg att det var en plattform som blev väldigt populär. Folk tyckte att det var kul. Och jag har alltid varit lite humoristisk om det. Jag har alltid tyckt det var kul att skämta, att göra rants, liksom lite sånt. Så att, och jag är väldigt kreativ som person. Och det kanske folk också har sett på min YouTube och Instagram och Snapchat. Och jag har hela tiden varit sådär, oh my god, TikTok, vad fan är det för jävla löjligt? Åh, är du TikTokare? Fy fan vad tönt du är. Så, och det tycker jag egentligen fortfarande, men jag ska helt ärlig. Men, det var så att jag skulle åka till Friends Arena veckan därpå. Friends Arena visste jag att förra året och 2016 var det där Malf och views. Ja. Alltså det är crazy. Folk kommer fram och tar bilder med en, folk vill lägga ut på en. Liksom när jag vann förra året, jag gick ut 2,500 följare på Instagram på 2 timmar. Så att jag visste att om jag ska börja med TikTok, då är det nu man ska göra det. För då går folk in, de ser okej, Philip Switzer, det är namnet sätter de på huvudet. De går in på TikTok, du vet, skriver in Philip Switzer, de ser att jag inte har någon profil, då skiter de i mig. Har jag en profil, då följer de. Men att sen att få följare är jävligt enkelt på TikTok. Alltså jag kan gå in nu, så jag redan nu får 200 följare, jag har inte lagt ut skit på 3 dagar. Och det jag egentligen började med, det var att jag såg, okej, det finns ett flöde som heter For You. Ja. Där flödet studerade jag rätt så rejält i flera veckor innan jag la ut min första video. Jag såg, okej, vad är det som kommer populärt? Vilka videor är det som blir liksom virala? Då såg jag, okej, det är antingen videor som folk rantar, som redan är stora. Alltså The Rock kan gå in och liksom säga någonting kul och så får en massa visningar. Eller är det någonting som händer som är crazy? Det är ett sådär unikt fucking content. Ja. Och då tänkte jag, vad är det jag gör i mitt liv, eller kan göra, som är unikt? Då är det, för det första, jag hoppar högt med ponnier och hästar. Det är en sak. Men det finns väldigt många ryttare som lägger ut. Och då tänker jag att om jag kör en blandning mellan ryttare och hoppning, men hoppning för sig liksom, bara hoppa utan häst. Slutom med hoppning utan häst, boom! 150 000 visningar. Sen så har jag hela tiden experimenterat jävligt mycket. Jag har kört massa olika content. Jag har kört rants, jag har kört där jag klagar på lussebullar. Jag har kört hoppning med hästar, allting. Allt, känslosamt allting. Och sen har också märkt att det är väldigt många barn på TikTok. Vilket gör att om jag har känslosamma content så får jag mycket följare. Mycket interaktion.
folk som går in och delar och skriver och kommenterar och skit. Så att det gäller bara för dig, Elias. Ja. Gå in, studera for you. Ja. Så du ska inte göra som dem, ja. Du ska göra snarlikt. Ja. Gör du kopia, då följer de inte dig, de tycker att du kopierar någon annan. Ja. Ser du att någon gör på ett sätt, gör på ditt sätt. Men jag tänkte så här, vi kan ju försöka göra min första TikTok och så kan vi lägga ut den. Så jag tänker, vi kan inte filma medans vi gör det, eller vi tar det medans ungefär på, vad heter det? Screen recording eller vad fan det heter. Så kan vi i alla fall försöka fixa upp någon till dagens video så att ni kan gå in och kolla. Så kommer jag börja pusha upp den när jag kommer hem, för att det är imorgon jag drar. Och vi tänkte bara spela in en skön liten video, så en till sak. Sen märkte jag också att varför jag hade TikTok den, det var att jag ville inte ha TikTok för att bli stor på TikTok. Jag har haft TikTok hela tiden för att bli stor på YouTube, för att YouTube är min main kanal. YouTube är liksom det jag vill hålla på med. Sen Instagram, Snapchat, Facebook, TikTok, det är bara sätt för mig att marknadsföra min YouTube. Så att blir jag stor på TikTok, så blir jag stor på YouTube. Ja. Blir jag stor på Snapchat, blir jag stor på YouTube. Blir jag stor på Instagram, blir jag stor på YouTube. Ja. Det som man också ska komma ihåg, det är att man inte bara ska lägga ut swipe up för dagens video. Ja. Utan på TikTok, som jag hoppar en 1,45 cm trippelbar, så klipper jag ihop det, och så precis innan jag hoppar, ja, då, boom. Ja. Och så lägger jag ut det. Ja. Då blir de intresserade, de vill se, och de vill antingen se mig hoppa det, eller vill de se mig krascha in i det. Bägge fungerar skitbra. Ja, men ska du prova? Gör en sketch eller något. För det första måste du tänka på att vad vill du hålla på med på din TikTok. Nu är det bara att komma ihåg i. Så jag tänker att vi ska göra en sketch där vi gör ett skämt genom att jag ska starta min TikTok. Okej. Okay. Så vi skämtar om det. Ser hur det går. Mm. Och jag har några små idéer. Ja. Kan ni få se den här videon nu? Ja. Mm. Det är bra. Ska vi. Så jävla fishar alltså. Så nu håller vi på att redigera. Filip tror att det kan bli riktigt, riktigt bra. Det tror jag även. Det var en riktigt bra idé, ska jag helt ärligt. Det var en väldigt bra idé. Produced by Filip.Switzer på TikTok. Jag hade också mycket idéer. Ja. Fast vi gick lite efter både och, liksom, same same. Så att han ska hjälpa mig redigera här nu. Så jag måste se hur han gör. Så att jag vet vad jag ska göra när jag kommer hem, liksom, så det inte blir helt knasigt. Men ja, vem vet, jag kanske blir en ny TikTokare på branschen. I don't know. Maybe, tjena. Ja, det omöjliga hände nyss. Jag började med TikTok. Jag laddat upp min första TikTok, vilket jag absolut inte trodde skulle hända. Och jag ska kolla om det går att sänka. Nej, vi stänger av tvn. Sådär, men det omöjliga hände. Jag börjar med TikTok. Och det är bara in och pusha. Ni som kollar på den här videon, det är bara in och pusha. Jag kommer lägga in en litet klipp från TikToken, så får ni gå in och kolla resten sen. Men ja, det heter på TikTok, kommer upp nu på skärmen. Och det kommer in även i början på videon. Men jag vill gärna att ni går in och stöttar så mycket ni bara kan, så att jag får motivation för att fortsätta. Och ja, det är det som kommer pusha mig framåt genom TikTok, genom att ni går in och pushar mig. Så att det är bara att gå in. Men ja, det var allting från dagens video. Glöm inte likea, lämna en sub, glöm inte notisklockan, så är detta allting från dagens video. Så hörs vi när jag kommer hem och börjar köra lite normala vloggar och grejer helt ensam. Nu har jag inget mer att säga, sen. Ja, Filip, jag har en idé. Jag ska börja med TikTok. Bro, what the fuck? Fan, så Leas, om det är någonting du ska veta om TikTok så är det... Och välkommen till min... Nej, det här fungerar inte, Leas. Det här fungerar inte överhuvudtaget. Bro, what the fuck are you doing? Yeah. Oh, yeah.